Hallå där, det är Hampus. Jag vet inte om ni kan se mig riktigt, men jag kan inte se er. Så, ja, men välkomna till ett till indie-spel som jag har hittat. Det här spelet heter Mori, och jag har ingen aning om vad det är för typ av spel. Jag tror det är någon typ av skräckspel. Men jag, ja, om man lyssnar på musiken så kanske man kan gissa sig till att det är ett skräckspel. Förlåt, min tunga dansar lite där, men nu kör vi. New game. I don't know what's gonna happen, but we will find out. Upon Earth, there's not his like who is made without fear. Book of Job, 41:33. Inleder med catchy bibelfras. Arachnafri Entertainment proudly presents. I remember it was a warm sunny day, at least at first. Nu är det riktigt högt här, jag ska bara sänka lite. Okej. Vad är det här nu? Ett fönster, eller? Eller? Nej, det kanske är en sån här fallskärm som man har. Nej, vad heter det? Glidflygare grej. Mo ri. Det är kinesiska för fallskärm. Fastän att det inte är en fallskärm, det är en... vad nu heter. Jag vet inte. The clouds appeared suddenly, while a reckless wind blew me higher and higher. Spännande. Soon I saw nothing but an endless void beneath me. It was then I noticed something. What did you notice, young man? I did not remember anything before the clouds came. Okej. Men molnen kommer väldigt långsamt. Men det är bra. Okej. Hittills verkar det inte vara ett skräckspel, men jag vet inte. Åh! Vilken spännande cutscene. Kommer han att krascha? Kommer han inte? Nu händer det något här. Oh shit, en stor spricka i marken. Väldigt. Oh shit, what? Jag dog nyss. Eller jag dog kanske inte, jag vet inte. Vi ska snart få reda på det. Andas tystare. Åh, vad fina stenar. Jag kom nyss på att jag har bott här en gång. I mitt andra liv. Ja just det, nu kommer en sån här liten klyschig. Jag vaknade upp någonstans. Jag vet inte var. Sen. Okej. Se om jag kanske kan röra mig själv snart. Hade varit jättenice. Kom igen, kom igen. Så, nu. Okej, nu händer något. Nu har jag en muspekare. Vi ska se här. Jag har ingen aning om vad... Oj, shit. Nej! All min packning gick till spillo. Jag kan inte ta med mig den. Mäta längst ner till höger. Vet inte varför. Vad det är för någonting. Åh, oh, vilken fin bro. Det är ju nästan som att jag har byggt den själv. Har jag nog inte, men... Vart leder det denna gång någonstans? I don't know. But that will find out. Kan jag gå här uppe? Kanske inte så bra ifall jag typ faller ner här. Shit. That klippa är det. Det blir aslaggigt så fort jag kollar hit bort. Men jag antar att det är för att det typ är renderat så. Det är inte jag som har valt. Det är spelet som är så. Kan jag hoppa upp här? Oh my god! I can! I think I might die. Oh shit. Okej, var är jag någonstans? En skog. Tyst och fin skog. Ah! Allting blir plötsligt ljusare. Jag vill inte hit bort. Oh shit. Vart är jag? Ah! Dramatiskt. Okej. Okay. Det är bra.
Okej. Okay. Jag kan släcka här för extra stämning. Kan ni fortfarande se mig? Jag vet inte. Nej, det kanske är bäst att ha det tänt. Ja. Ni kommer inte märka så stor skillnad. Men av någon anledning så kan jag inte spela det här spelet i fullscreen, utan jag måste ha det i ett fönster. Så jag har allt det här skiten runt omkring. Massa ikoner och skit. Åh, shit, vad är det här nu då? Ah! Är det ljusarna går hitåt? Varför är buskarna ormar? Det är min största fråga här. Men ja. Vad är den där mätaren längst ner? Jag vill veta det. What? What? Vad var det? I don't like this. I don't like this at all. The deceased, they can't see you, but they will notice your emotions. They will absorb your emotions, so they can calm down. How will you calm down? Oh shit, vad är det? Vad är det här för något? Bort härifrån. Vad var det? Vad händer? Varför är det stora rötter som ser ut som ormar? Men sluta, snälla! Sluta skada mig! Vad är det här? Släpp mig! Låt mig vara! Åh, en lavasjö. Precis det jag vill ha. Jag vill inte gå dit dock. Vad är det här? En ljustunnel. Kan jag gå här eller? Eller? Kan jag inte det? Why don't you move your stupid plants? I want to get through. Kanske måste... Use the divine energy, bla bla bla. Vad stod det? Jag kan inte se. Use the divine energy of the sacred mushrooms to get entrance. Jaha, jag måste till några svampar då. Kan vara de här som är röda här, jag vet inte. Jag går hit i alla fall, för det är det här som verkar mest sacred. Så, ja. Ah, kolla! Use the right mouse button to pick up objects. Okej, hur många ska jag ta då? Det finns ju hur många som helst! Jag kan inte ta upp dem dock. Jag kan ta upp dem här. To throw them. Oh shit, jag kastade nyss bort de här svamparna. Men vi tar dig till min mästare. Som nu är en ljustunnel. Men det är en annan historia. Okej, ska bara sätta den här i då eller? Ja, titta! Perfekt. Allting blev bra till slut. Skulle jag sätta en sån här... Skulle jag sätta en sån här mushroom där borta med då eller? Jag vet inte. Åh, vad är det här? Nu blir allting ljusare igen. Ändå så suddigt, vilket stör mig lite. Kanske det som tar all min CPU, att det är så suddigt. Varför brinner trädet? Shit, vad ljus det blev. What? Oh shit. Det är någon som är ute efter mig tror jag. Jag vet inte. What? Nej, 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 nej. Ni kan hålla er borta, tänkte jag. Det här är inte kul. Ska jag göra något här eller? Jag fattar inte det. Åh, vad händer? Åh, shit, de kommer! Spring! Run, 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 run! Hjälp! Var är de? Shit, de är där! Spring, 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 spring! Fortare! I know you can do faster! I know you can do faster! Spring! Var är de? Jag kan inte se dem längre dock, men de är nog där någonstans. Vart är jag på väg? Au! Sluta! Det är nog livmätande där då, där nere. This is shit. I don't like this shit! Sluta svinga dig! Var är de? De verkar inte följa efter mig längre. Eller så är de bara långsamma. Jag känner igen det här. Jag har spelat ett annat spel på min kanal där man också blir jagad av grejer och måste springa. Kan jag gå över här eller? Jag vet inte. Ja, jag kunde det tydligen. Så himla kul!
Nu kan inte någon där komma efter mig förmodligen. Hoppas jag. What? What? Nej! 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 Han... Nej! Va? Ha! Vad är det här? Vad vill du? Ah, shit! Men vad ska jag göra då? Vill du bara att jag ska... Ska jag bara... Vad är det här? Kan jag klättra här? Åh, det gunnar man! Nej! Gud vad coolt! Vad är det här nu då? En till sån där! Va? Kneel before the gods! Kneel, kneel! Ah! Vad är det här nu då? Oj, jag kastade nyss bort den. Det var lite dumt. Ah. Man behöver bara croucha så får man en ny till den. Det är två stycken här. Jag vet inte varför jag ska, vad jag ska ha dem till, men... Kanske kasta dem på hand där. Ah, this game! Kan jag få en till, tack? När gudarna börjar ge mig stenar, då kan man lita på gudarna. Ah, han dog! Oh my god! Ha! Man kunde kasta iväg han! Åh, men herregud, det här är ju perfekt. Det här är ju prima. Åh, herregud, I will take the rock. Jag vill inte ha något annat. Det här är mitt liv nu. Okej. Okay. Tror vi är säkra nu. Det är... What was that shit? Press fire! Jag kommer inte ihåg vad det stod där, men... Jag bara sprintar här. Ah, det fanns en command prompt. Hej. Vänta, kan man ändra sån... Hand damp, leng damp, spring damp, hang afloat. Vad händer om man skriver allt det här då? Jag vet inte. That didn't happen anything. As I... Recalled. Var är jag någonstans? Alla dessa scener. Åh, en hal! Vad vill du? Det där var mina svampar. Det var inga svampar tror jag, men... Det var sånt här rött grejs. Jag antar att jag ska följa efter halen eftersom den var så starkt utmärkt. Så... Vad är det här för lysande grej? Jag har sett sådana lysande grejer över hela banan, men jag antar att det är... Eldflug eller någonting. Står det här nu då? The deceased. They prepare traps for the beings that gift them feelings. Could there be a way to trick them with your emotions? Man måste läsa snabbt här alltså. För man... texten försvinner typ direkt. Ska jag hit eller? Åh! Där är han. Jag ska inte skada dig lilla hare. Nu! Stanna! Stanna! You're mine! Can't just go away. Kom hit nu. Du är min. Va? Nej, vad gör du? Nej! Den dödade haren! Va? Jag fattar inte. Var det någon typ av fälla då, eller? Jag vet inte om jag vill testa det här, men... YOLO! Det gick. Ja, vad det är bra för. Vad är det här nu då? Ännu mer svampar, eller? What is this? It's a wheel. It's a rat. It's a rat. It's hjul. Ska jag upp hit eller vart ska jag? I have no idea. Men jag går dit i alla fall. Jag tar med mig ratten ifall att. Kan det gå hit? Nej. Men ska jag... Jag går väl tillbaka då. Vad är det här för någonting? Det här hatar jag. Det är så tydligt att jag ska använda den här till någonting, men jag vet inte. Ah, inte du. Inte du. Bort. Vad vill du? Vet du vad? Varsågod. Du får mig rätt. Du får mig rätt. Vill du ta mig rätt? Vad är det här? Ah, du, jag gillar inte dig.
Vad ska man göra nu då? Om jag fastnar här. Kan du inte bara gå igenom här, snälla? Du är inte så dum. Det var ju någonting med att om man kastade någonting på den här grejen. Så typ. Så då har den. Jag vet inte om det har någonting. Kan man inte bara. Åh! Den är tung den här ratten. Alltså herregud. Vart har man köpt hårsta då? Men du, jag tar med ratt och sen. Vi kan lämna den här så länge faktiskt. Jag ska gå och kolla om det fanns något mer här man kunde använda. Typ det där trädet till exempel. Jag tror inte det. Men den lyser, så det är någonting speciellt med den. Ah, en till ratt. What is this shit? Hur många rattar finns det egentligen? Ingenting här uppe då. I just don't get it. I just don't get it. What am I supposed to do? Ska jag. Vi tar med en till ratt. Vi kör på massa rattar här, ser vad som händer. Det är förmodligen inte rattar, men de ser ut som rattar. Så, de är rattar. Men vart tog den ratten vägen när jag lämnar här då? Det här spelet alltså. Jag kanske kan. Du är inte vacker, vet du det? Jag kan inte bara slänga dig. Nej. Men om man slänger ner vatten här då. Kanske den utlöser fällan. Åh! Varför händer inget? Åh! Nu ligger ratten där nere. Men vadå, ska jag ner dit? Eller vad? Ah! Okej, jag skulle nog inte ner dit. Men vad är det för försök? Var är jag nu då? Nu är jag här. Var är jag nu? Här, okej. Det står någonting att jag kunde typ lura dem med mina känslor. Jag vet inte riktigt vad de menar med det. Här ligger någonting. Nej, det var ingenting. Det var ingenting. Inte den här haren här längre. Nej. Where did the hare go? Jag testar att gå rakt fram den här gången. Jag gick till vänster förut. Jag kan kolla här vad det står här lite fort bara. Ifall det står något viktigt här, vet man inte. They deceased the preacher for beings a gift of feelings. Could it be the tree over there? Nothing that I care about. Okej. Okay. Vi skiter i det. Jag går hit då. Åh oh, shit, här var det ännu fler. Någonting. Jaha, det var bara sån här. Åh, oh, what the heck? Vad var det? Ah! Sluta skada mig. Här var den som sover. Det var ju fint. Det är inte svårt det här, det är bara att hoppa emellan. Bara, åh! Ninja Super Tamagotchi. Ah! Det var en lång väg det här. It's a long way to the top if you wanna rock and roll. Oh shit. Stop beating me. Vad är det här för någon stor byggnad? Ah! Ah! What? I don't like your stunts, man. Vad är det här för någon byggnad? Nej! Är det här det där hjulet ska vara? Ha. Okej, då fattar jag. Jag måste bara förbi det där monstret som var på den där bron på något sätt. På något sätt. Men här ställe. Ingenting av det här låter rimligt. Måste jag gå tillbaka hela vägen till det där monstret då alltså. Jag vet inte om jag orkar det alltså. Let's do it. You can do it. Jag är inte feg. This game alltså. Man kan inte spela det här om man inte har någon. Om man inte har tålamod.
Jag gillar inte de här. De vill döda mig. Nej men sluta. Sluta. I don't like you stupid shit. I mean dö. Dö. Det bara måste dra sig till där jag går alltså. Aha. Aha. Jag dör aldrig, alltså liksom, eller livet har jag aldrig, men du. Titta här, de är automatiska. Det går inte att komma undan de här. Det är såhär förinställt. Åh, man måste bara rätta knycket här. Det är det som är tricket. Åh, åh. Åh. Du kan inte lura mig, stora arm. Haha, jag klandrar det här. Det är klart det här. Okej, nu måste vi bara få det där hjulet igen. Det borde inte vara så svårt. Det är sist. Det är prepared traps. For the beings that are gifted with feelings. Jag har inga känslor. Hur ska jag klara det här? Jag vet inte. Allt det här känns väldigt konstigt. Okej. Står han här fortfarande? Du skämtar. Hej, hej, hej. Nu är jag på den här sidan. Det var ju bra. Okej, det är den jag ska ha då alltså. Men jag kanske bara kan kasta över den där på den andra sidan. Jag vet inte. Det är ju någonting här borta man ska göra. Uppenbarligen. Jag trodde inte han skulle märka att jag gick igenom honom. Kan jag inte bara... Åh! Varför dör han inte om man får en sån här i huvudet? Det borde ju göra helt ont! Ska jag verkligen inte kasta den hitåt? Det känns så uppenbart att jag ska kasta den på de där och så utlöstes den fälla eller någonting. Jag... I don't even know anymore, dudes. Se om vi kan... Min första idé är att lägga den här och sen komma tillbaka. Jag vet inte om det kommer funka, men det är ju nästa värt ett försök alltså. Vi lägger den där borta. Så. You see? It's impossible. Men om vi gör så här, vi testar då, för nu har jag ändå lagt den här på andra sidan ju. Nu borde jag kunna bara gå och hämta den, känner jag. Det är min teori. Jag vet inte om ni är överens om stämmer det. Om ni är överens. Om ni är överens om den teorin. Var är den där ingången? Det är så långt dit. Varför gör man banan så lång? Det gör mig tråkig. Det här hjulet hinner försvinna till dess ju. Hoppas det är kvar. Säg att det är kvar, säg att det är kvar, säg att det är kvar. Säg att det är kvar. Snälla, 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 vad långt det är. Säg att det är kvar. Det är kvar, det är kvar, det är kvar. Okej, okej, okej. Take the goddamn wheel and get out of here. Åh, det gick. Är inte det lite så här konstigt sätt att klara banan på? Det är som att lura döden. Kanske det är hela det här spelet det handlar om. Det är så det. Okej, nu börjar jag bara ta den här till den där dörren. Det där ser ut som en gubbe typ, eller ett monster. Jag gillar inte de här tentaklerna. Det är bara att typ gå zigzag runt dem så och klara med sig. Det är något så här, det är någonting de har gjort upp det här typ innan hur man gör. Ha! Eller så på man över. Det går också. Bara lite mer ondskefullt. Ha, ha. Ah, Ninja Star. Ninja Wheel snarare. Det är ändå ett hjul. Sluta skada mig. Jag gillar inte att ni skadar mig. Där är den där spjuten igen. Okej, snart framme. Sluta slå mig. Tänk om jag dör så här precis innan. Det har varit lite roligt. Okej. Nu är det bara att lägga hjulet här så är vi färdiga, snälla.
Yeah! That's how we do it. Ska vi se. Hur startar man den här maskinen nu då? Va? Du måste skämta! Gick jag hela den här vägen? Och så funkar det inte. Det kanske är någonting här borta. Jag börjar bli lite trött på det här. Lite trött börjar jag ändå bli. Alltså, jag gick hela den vägen. Och så funkar det inte. Va? Det är ju jättejobbigt. Det är ju jättejobbigt. Det måste finnas någonting uppe på stenen här. Någonting. Let's do this. Jag börjar bli trött här. Jag börjar gråta. Nej, inte gråta, men nästan. Nu när det där hjulet är på plats. Allt jag behöver göra är att färdigställa min trolldryck. What am I supposed to do, man? De här stenarna ser lite mystiska ut, men jag tror inte jag kan lyfta dem. Nej. Är det bara jag som har en känsla av att jag borde använda sådana här svampar igen? Det känns som att... Kan inte bara dra den här på något sätt? Kanske måste ställa mig där på. Du. Get me up there. I need to get up there. Kan inte det. Här borta. Här är någonting mer. Här är jag inte vatt. Vad är det här? Åh! Bollar! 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 Ah! Så. Ah! Sluta. Våldta mig. Nu. Åh! Okej, tack. Tack Gud. Tack i Josef-boken. Finns det en sån? Jag vet inte. Jag kan inte Bibeln så det är jättebra. Vad är det här? De ser ju inte så det... What? Den där ser inte så trevlig ut. Det bor ett litet monster. Under min BH. Okej. Okay. Jag har en känsla av att jag ska springa hitåt och inte ditåt. Vi måste komma på något sätt att mata den på. Tror jag faktiskt. Där har vi någonting. Sluta titta på mig! Det är jätte awkward. Är det någonting här jag ska ha? Det där är ju... Vad är det där för någonting? Det kanske är en av deras substansliv. I messed up guys. Okay, I messed up. Let's try again. Okay. Om jag bara kan typ klättra här lite fort. Du! Och du bara lugna dig. Oh, shit. Okej, det går bra, det går bra. I can't do this, guy. I can't do this. Oh my god. Så. Vad är det här? Säg någonting till mig. Va? Vad är det här? Jag kanske måste ha en till sån där boll. Eller? Vad är det? Okej, det var ingenting här då. Okej, bra. Alltså, herregud. Vad är den där dödskallen till för? Den gör ju ändå inget. Det är en till på den sidan. Jag ska dit först. Aha! Oh my god. Här är någonting. Vad är det här? Blåa grejer. Ja, men det är ju svampar ju. Då ska förmodligen de vara där. Vad hände? En blå laserstrål. Vad fin. Jag tror nog jag ska lägga de andra svamparna där borta med då. Ja, jag har en magkänsla. Kan jag kasta över den dit bort? Det har varit jättesmidigt.
Slippa gå runt hela vägen. Jag har en känsla att jag inte kan. Nej, så nära. Jag kan klara det. Det är mitt mål i livet. Jag måste bara. Vi kan göra ett testkast först då. Okej, jag går runt. Förlåt hörni. That's the way it has to be. Så. Jag vill också ha lysande svampar. De är coola. Okej. Nu är det bara på något sätt komma runt där. Ska jag ta den borta till vänster först då, som är redan vatten? Kanske är det bästa. Förlåt att jag tog på dig. Spiky. Okej. Det går bra, det går bra. Så, och sen sådär. Så, titta. Nu behövs det bara två till, tror jag. Kanske bara en till, kanske. Var det enda laserstrålen? Där, den kommer där. Bra. Jag vet inte var den är till för, men AHAAAAAAAAU! Jag kallar det där för en genväg, men jag vet inte vad ni säger. Okej, bra. Sen där. Take my sponge. Så heter inte svamp på engelska. Tvättsvamp är sponge. Men här är alltså en mushroom. Mushroom! Okej, det här går bra. Det blir som en gång här för mig. Wow! Rena barnlekarna. Rena barnlekarna. Sådär. Nice! What is happening now? Va? Okej. Då vet jag det. Ondskan gillar inte blåa mushrooms. Grönt. What the fuck? Livets träd växer ur katakomberna. Kunde jag väl väntat mig. What? Vad händer? Vad händer? Ska jag hit nu eller? Har jag inte varit? Vet du vad? Jag bara lämnar dig i fred här, ungefär. Jag vill inte se det längre. Okej, vi går upp hit då. Någonting säger mig att jag ska gå hit. Varför blev allting bra nu? Allting blev till liv helt plötsligt. Okej. Mm-hmm. Den här låten känner jag igen, herregud. Var kommer den ifrån? Vad är det nu då? Vad är det nu då? Det är en ny scen kanske. Är jag tillbaka vid den här flaggstången? Eller vad händer? Jag förstår ingenting av det här spelet. Just fly the goddamn thing. Cutscenerna är väldigt dryga i det här spelet. Okej. Okay. Va? Är jag tillbaka här? Va? Du kan inte mena allvar. Va? Nej, nej, nej. Du skämtar. Vänta nu. Spelet kanske var slut där. Jag håller på att döva en järnfis nu. Ja, jag antar att det är det. Men, jag ska inte spela in mer nu i alla fall. Men tack för att ni tittar på denna videon. Av detta underliga spel. Jag har ingen aning om vad det försöker säga mig. Men jag har lärt mig en sak. Blåa svampar är bra. Och röda grejer är dåliga. Precis. Men, tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon, skriva en kommentar, subscriba. Så syns vi i en annan video. Så, hej då!